Ja, hej på er. Hej bloggen. Och hej alla som tittar. Jag vill bara tacka alla som är prenumeranter här just nu. Faktiskt. Och så vill jag också nämna det att utan er vore kanalen inte någonting. Faktiskt. Ja, jag har kanske direkt inte någon tröja på mig just nu, men det spelar ju ingen roll. För det är ju ingen som har avlidit av att se ett ansikte. Det är just det som jag visar just nu, och det som ni hörde, det är radion som jag glömde stänga av, så att nu blir den avstängd där. Fredagsfräckelsen kommer precis som vanligt på fredag. Så det blir ju det då. Idag är det måndag när jag spelar in, fast den kommer upp på tisdag. Så ni behöver inte tänka på det här att... Oj! Den kan vara direkt ifrån början. Var med direkt ifrån början. Tycker jag. Nej, men för det första. De här fräckisarna jag kommer dra på fredag. De kan vara lite... för fräcka. Så att är ni minderåriga som tittar så... Ja, får ni faktiskt fråga era föräldrar faktiskt om ni vill få lyssna på dem. Jag tar inte något ansvar för det. Utan det är ju era föräldrar då i så fall. Bara nämnert så att det inte blir någonting. Så att det inte blir någonting som ni, inte jag kan rå för. Okej? Okay? Vi säger väl så länge idag blir... Vi säger ju så länge. Ha det gott. Hej då, så länge.